bönder ifrån Värmland och en potatishandel ifrån Dalarna. Vi är här för att ge lite... Vi är här för att ge lite skön jävla musik. Så vi kör väl nästa låt då, från nyårs skiva. Ragnarök. This is Ragnarök.
fan vad surt det där solen var. Kom igen nu! Fy fan! Det känns jävligt gött! Fy fan! Okay. Okay, den här låten.
Heter Cold. Nej, jag har plånboken. Vi har ordning på dig. Stämband.
power. What comes to down the cost of the belief? Chaos, let my rulers of the world for invasion. Come down to win and burn hell. Time burns the horizon when the moon rains the sun. The hour of the witch has come. They are the creatures of the night. Hammer of the witch. Mother Earth, you buried your own. The fire through this world, dancing their own turf. Here is the point that drowned. Cast out to hell by the black powers roving in the night. Så kom igen nu, för fan! Yeah!